MetaMask är ju en plånbok för Ethereum som finns som både mobilapp och ett tillägg till browsers. Och den är ju väldigt användbar när man ska använda DeFi, Decentralized Finance och liknande. Och det är inte bara Ethereums blockchains man kan använda på den då, så att man kan lägga till fler olika chains. Jag tänkte att jag skulle visa hur man gör det idag. Så låt mig gå till en browser där jag har en MetaMask-wallet. Så där, man kan lägga till bland annat Binance Smart Chain och även Polygon. Och det är väldigt enkelt att göra det. Om man har då en MetaMask så är det en fördel. Och jag tänkte att jag ska visa hur man lägger till Polygon idag, för jag har redan Binance Smart Chain tillagd i den här MetaMasken. Så därför så blir det Polygon. Och då tar man, här är ju instruktionen för Binance. Jag kommer länka till dessa båda nere i videobeskrivningen. Scrollar man ner lite så får man informationen här till Binance Smart Chain. Och det är ju den som är mainnet som man ska använda, inte testnet här nere. Men man gör på exakt samma sätt när man ska lägga till för Polygon. Så jag visar på denna. Och det är bara att klicka på länken nedan så kommer man till informationen. Och den är här. Här är en skärmdump på hur det ser ut till din MetaMask när du gör det. Om man öppnar min MetaMask här uppe så ser vi då att jag har Ethereums huvudnätverk som är i testnätverk här som är standard som finns med i MetaMask. Och så har jag redan lagt till då Binance Smart Chain Mainnet här. Men nu vill jag ju lägga till Polygon i denna. Och för att göra det då så klickar man på sitt konto. Det som det gäller. Man kan ju ha fler men man tar det som det gäller. Du går till inställningar. Scrolla ner lite. Så står det nätverk. Lägga till och redigera ett nätverk. Klickar man här. Och här finns inte detta med som vi vill lägga till. Då får man välja lägg till ett nätverk. Och då tittar man vad det är. Vad det heter här. Så lägger man till det. Tar vi kopiera. Och klistrar in. Och så ska man ha i nästa ju då RPC-adressen. Och den har vi här. Kopierar vi den. Lägga in. Här har vi Chain ID 137. Det kan man ju faktiskt skriva in. Symbolen är frivillig. Men det är ju ganska så smidigt att ha. Så vet man vilken det är. Klistra in den. Det är också frivilligt att lägga till Blockchain Explorer-adressen. Men det tycker jag verkligen man ska göra, för att om man vill följa sin transaktion på blockchain, då går den direkt till den om man gör det. Så om man inte gjort det, då måste man själv gå till, i det här fallet, då, Polygons Blockchain Explorer. Så den kopierar vi också. Och så klistrar vi in den. Så har vi lagt in allting här, så tar man spara. Och då ska den ha dykt upp här. Nu har den gjort det. Och nu kan vi stänga ner denna. Så ser vi då att jag är på Matic Mainnet här. Och vill man då byta till Binance Smart Chain så byter man bara här. Här hade jag lite BNB på den. Kan man gå in på Ethereum. Här är vad det tog. Och vill man då gå över till Matic så, eller Polygon, så ligger den här då. Så det är faktiskt inte svårare än så. Informationen finns i videobeskrivningen nedan. Om du tyckte det var en användbar information får du jättegärna klicka gilla. Och även kanske prenumerera för mer tips och tricks. Så önskar jag dig en riktigt trevlig dag. Hej hej!